När man dricker sin dricka så vill man ju gärna ha den kall. Och direkt när man kommer hem från affären så kanske den inte är kall. Därför tänkte jag nu visa hur man kyler den snabbt. Då tar jag lite hushållspapper. Lindar jag in den så här. Det här funkar ju med läsk och öl och vatten och vad man nu vill ha. Så häller jag vatten på de här. Lite grann bara. Och sen så lägger jag de här i frysen. Så får ni se om en liten stund. Det här pappret har ju fryst här runt om. Iskallt.